jeg kjenner kroppen danse. Oi! Hei og velkomna. Jeg er Victor og jeg er Teddan. Og vi er kaptener i Pokken 03. Vi skal berette om vår sesong. Ja, vi har vært med i to ulike serier. En med 02 og en med 03-04. Og i 02-serien kom vi tvåa, for vi gikk opp til 02-serien forrige året. När vi vann. Och vi var även med en mindre serie, men så var det bästa Maltre-serien och där hade vi 04 med. Och där kom vi etta och spelade väldigt bra som i 02-serien. Att Lambert Wings tror jag kan komma med i någon superett eller vad heter det? Superligan. Ja, Superligan. Ja. Ja, vi har bra spelare. Om jag tror om vårt lag själva 03 här kan nog fortsätta spela bra och gå upp en till serie 02:orna. För vi kommer tvåa som sagt. Mm. Ja. Ha det gött. Vi ses nästa år.